Jag vet vad jag kan prata om. Jag kan prata om kod. Det är så lolligt för att jag har oftast varit en Xbox-spelare, alltså en Xbox-gamer. Så att jag var ännu mer lite. Har jag redan gått upp 5 levelar? Herregud, jag är bäst. Nu är jag en Iron Pickaxe. Nej, det hade jag en. På en LOL. I alla fall så har jag alltid varit en Xbox-player. Så att jag har alltid varit ganska bra på Xbox. Men sen är jag också en sån som ofta, eller inte ofta, men liksom lätt byter från olika grejer. Så att när jag byter till PC, till exempel när jag köpte den här bättre datorn, och så började jag köra typ MB3 och sånt där. Fast jag sög ju på det. Så jag, alla, okay, men de flesta suger ju från början på ett nytt kodspel. Så jag var inte bra. Jag sänker min kod ganska mycket i början när jag höjer den igen. Så att nu de sista månaderna har jag blivit ganska mycket bättre, tycker jag. Så att jag höjt min kod och allting. LOL är bara att folk tycker att det verkar som jag använder hacks, vilket jag såklart inte använder. Men jag vet inte om jag ska ta det som en komplimang eller om jag ska ta det som en förolämpning. För att de har typ trott saker som att jag har aimbot och wallhack och sånt där. Men det lolliga är att de förstår inte typ att de hade UAV eller så, UAV. Eller de hade en, vad heter det, portable radar eller typ sånt där skit. Eller han har kanske en Deathstreak som sov som senast dödade han. Eller oj, du dödade han just där. Kanske du fortfarande stod kvar när han kommer. Ja, men typ sådana där grejer. Så att det är lite störande. Så folk har hotat om att reporta mig sånt där. Man bara, reporta mig att jag inte gjort någonting. Så det är det väldigt få som tror att man är bra. De tror att man hackar när man är bra. Men jag är inte så skitbra som jag. Så jag har aldrig fått en Noel. Stackars mig. Jag var jättegärna, jag var så nära på en gång, jag hade typ 23 kills. Jag var så nära, men sen dog jag. Ja, jag vill få en Moab. Ja, men var det där? Det låter att jag har sett, de flesta som är Moab, de har ofta såna, vad fan suger. Har ofta liksom specialist bonus, eller specialist, vad heter det? Nej, specialist pack grej. Och jag är ju egentligen en sån som kör med assault, så att jag går runt med min AC-130 och skjuter ner massa folk, fast det gills ju inte. För man kan bara få en mob med vapen. Så det är också en liten grej. Jag körde en map där jag fick över typ 30 kill, men liksom det var ju inte en mob, för det var ju bara med AC-130. Ja, om ni inte tycker om att jag pratar om kod så ska jag sluta med det nu. Men om ni däremot gör det, så var noga med att säga det i kommentarerna. Det var väldigt mycket Iron här, det var ju bra. Ska vi göra en anvil där uppe sen? Vi ska spendera våra levlar. Oh, Creeper. I don't like you. And you don't like me. That's why you're trying to blow me up. Nej! Ja. Who cares? Han spelar inte så mycket. Do-do-do-do-do-do-da-pam-pam-pa-dum. Okej, okay, sådär. Nej, men till, herregud. Det är en slags spann. Nej, vänta. Det går inte spann av creepers. Fast det är ändå jobbigt. Så, där dog vi då. Det är en lilla fjätt. Åh, guld! Nice! Fast det kan vi inte mina. Åh, ännu mer guld. Nice. Ja, men jag ska crafta en liten furnace. Sen ska vi göra en bas lite högre upp. Där vi kan ha våra smältgrejer. Så vi behöver nog en. Vi smälter 6 stycken tror jag, så vi kan göra 2. Nu känner jag i halsen, jag behöver hosta snart, så jag tar och dricker lite. Det är något speciellt med att dricka ut rosa glas. Det är helt annat. Helt annan upplevelse. Har en där, så vi behöver bara smälta 5. Nej, jag skojar bara. Eller vi kan ta och göra en spad också. Så vi tar den. Jag hör lava här. It's not good. Jag var inte kollar som hur det kan vi ta så länge. Du gada mamma, du du wow. Jag funderar på att köpa SimCity och köra det. Det är kul. Det lolliga med att spela in som jag gör, det är att man liksom, jag spelar in i förväg och sen laddar upp den en viss tid. Så det jag säger nu, när ni ser det, kommer vara typ 3 veckor gammalt. Så att jag vet inte, när ni ser det här kanske jag redan har lagt upp en SimCity-serie eller inte. Men just nu så vill jag gärna lägga upp en SimCity-serie. Jag tycker att det verkar riktigt skoj. Nu så skriker min morsa, jag vet inte om ni hörde.
Ja. Och det, jag tycker verkligen skoj. Det verkar ha några så här buggnat med hur, att man allt måste vara online och sånt där. Det är lite tråkigt fast. Ingenting man kan göra åt, men jag tror man kan så typ. Ja, det kan man. Ja, men bara två, okej. Alltså, det låter, när man säger att man ska springa så börjar man vara tyst och så skriker man då. Det är lite konstigt. Man bara, okej, vad bra ni lyssnar. Ja, jag vill ta bort den här och sen kör vi vidare. Så. Nu ska vi hugga det här. Vad kan vi göra med guld egentligen då? Vi kan göra ett slags happy room där vi står där, eller så kan vi liksom, ja, vad är det med koll? Jag menar, vad kan man göra med guld egentligen? Man kan göra rails kan man göra, det vet jag, men vad mer? Jag vet inte mer. Vad kan man göra mer? Man kan, nej, jag vet inte någonting. Med kol kan man nu, eller inte kan man inte, men snart, nästa uppdatering kan man göra kol. Nu kommer vi att spela, vänta. Man känner såhär bara det börjar i halsen. Det är såhär långt ner i halsen, det försvinner när man dricker. Liksom det, typ i stämbanden och sånt det blir. Jag gillar inte hur det låter lava överallt. Det är lite frightening. Så nu har vi massor med kol och lite guld och... Var inte med guld? Eller hugger det? Nej, det är inte. Sådär. Och let's continue. Kommer inte ihåg exakt var jag gick ner. En zombie, tack för dig. Nästa gång ska jag göra ett iron sword. Ja, här var det från jag kom. Så vi kan sätta en liten bas här. Så vi sätter dig där och dig där. Det är inte så fin bas, men det får duga. Så här är det lava och grejer och sånt där. Dit bort vill jag, dit bort. That's my goal. Vad är här nu då? Här har jag inte varit. Eller var det en enderman? Jag hatar det, enderman. Ni skrämmer skiten med mig. Åh gud. Okej, bra, han springer sig. Oh, jag gillar inte det. Usch. Där är vi lava. Oj, fel knapp. Där har vi den. Sådär. Ja, vi går på sån här borta. En läskig gång. Scary. nu är vi ganska långt ner här. Så att... jäklar vad den lyser. Ja, vi kan kolla vad som tar de här. Inte kolla, de tar de här. Sådär. Sen så tänker jag nog göra en massa farm också. Så här med cocoa beans och carrots och potatoes och allt sånt där skit. Alltså det är... Jag hatar att hosta. Förlämning mot er. Där fick vi ner vattnet djupt och det gjorde jätteont i min mage. Så jag kommer antagligen börja hosta om några sekunder. Ta de här. Hon kommer att spinna tillbaka om jag känner på. Ja, vad bra, det var bara lite. Nej, jag var inte lite. Tror jag ännu mer. Ja, såklart. När man tror att det ska vara lite, då... Det är aldrig lite, det är som det blir alltid mer. Mojang, varför? Varför gör du så mycket kol? Man behöver inte hugga det, men ändå. Så. Ja. Snart är det skolavsnitt. Det är skitnice. Lapis. Ännu fler videos som... Sol och bad och skitbra. Det måste finnas mer, tycker jag. Det är bara ett. Men jag orkar inte bry mig för det är massa gravel där och jag hatar gravel. Sommarlov är skönt. Där var en fackla på den. Ah, hej. Jag har en liten zombie. Mitt svärd var slut. Daj, om man dör.
klockor. Och där står du och ser ful ut. Nu kan vi se. Är det guld? Ja, det var guld. Nice. Nu bröt jag mot segern att aldrig att aldrig gräva rakt upp två gånger. Nej, bra, är det dum? Ja, sådär. Nej, okej. Okay. Vi är rätt mycket nu. Okej. Okay. Vilken level är vi på? 20. Förlåt man säger level, men det är liksom nivå menar jag. Alltså hur högt upp är. Om ni undrar. Där kommer aldrig försvinna. Ja, vi får använda drastiska metoder. Vad där med en hink? Vi får använda. Vart är Japp, det är alltid kvar lite där. Ja, ja. Vi får använda bara massa iron pickaxes nu. Ah, här fick vi göra obsidian, det är lite bra. Allt det. Oh shit. Åh, det är inte bra att ha den här lava. Särskilt inte med lag. Ah, vad skönt då. Åh, oh, jag var lite där. Det är skönt när det är så här. När det går mina så här lätt med iron. Det är lätt. Alltså vad jag än letar efter. Om jag letar efter diamond eller guld eller redstone eller lapis eller emerald. Så hittar jag alltid kol. Alltid kol. Så vad ska jag med diamond? Jag tog så armor eller... Happy room eller enchantment tables eller disk, vad heter det nu? Jukebox, jag säger. Det vill jag få fram massa skivor på. Åh, det är så nice. Alltså, det jag gillar faktiskt musiken här. Den är bra. Herregud, det tar ju alldeles slut. Tack. Och sen kommer det typ fyra block bakom de här blocken. Ja, såklart, kolla. Mer, jag har mer fyra block. Ah, ja. Ah. Alltså jag går typ 10 levlar bara för att hugga kol. Jag är ju bra. Så att om ni vill gå upp i level. Vad vet. Hugg kol. Jag kommer ihåg på den tiden när det inte fanns någon experience bar. Utan det var bara du och inget sprinting. Och liksom tryck runt där. Och bara. Det var bra tider. Fast det, enligt mig det är ännu bättre tider nu. Förändring är naturen. Det blir råttatål om man säger det. Okej, nu ska vi hugga redstone. Yeah, redstone! Och ännu mer kol. Because why not? Halloj! Oh, vad bra. Fördel med hugga kol. Man vet aldrig vad som finns på andra sidan. Fast det kanske satt ihop med... Ja, det gjorde det. Never mind what I just said. Okej. Det här fortsätter en bit rakt fram. Så att vi kollar om vi kan... Follow this lava. Här. Ja, hugg redstone också. Det fungerar bra det med. Okej. Okay. Jo, det verkar faktiskt fortsätta här. Jag tar den här faktiskt. Är med. Sådär. Inget mer eller? Nej. Då får den stå där och se full ut. Jo, du tack så mycket för att ni kollade. Kanske till och med kan tänka dig att subscriba.